Lasse Holms, 79, stora glädjebesked med hustrun Kerstin, avslöjandet i TV. Lasse Holm firar 50 år tillsammans med sin hustru Kerstin, vilket betyder guldbröllop. Nu berättar han om den stora lyckan och kärleken. Lasse Holm, 79, är en av Sveriges absolut främsta låtskrivare och producenter. Han ligger bakom hits som Främling, Är de de här du kallar kärlek, Bra vibrationer och Cannelloni Macaroni. Men Lasses låtskatt sträcker sig mycket längre än så, än idag är han fortfarande högaktuell i studion. Trots att han fyller 80 år i år så är han i toppform och älskar sitt jobb. 8 är en skräcksiffra men samtidigt, vad ska jag göra? Jag tänker inte så mycket på det, jag har privilegiet att jobba med unga människor som ger mig en energi, som ger mig en uppdatering på dagens verklighet i branschen. Och jag kan ge dem min långa erfarenhet, säger han i TV4, SFT5. Lasse Holms kärlekssaga med hustrun Kerstin. Lasse Holm syns till i TV-rutan med jämna mellanrum. Punkt. Nyligen var han på plats i Benjamin Ingrossos matlagningsprogram Benjamins och självklart blev det succé när gästerna stämde upp i sång till Pescatore Vesuvio, La Bussola Pompei. I år är det 50 år sedan dess att Lasse gifte sig med sin hustru Kerstin, vilket betyder att de firar guldbröllop i år. Sa Kerstin som skulle upp och stryka sin rock. Hon var sjuksköterska, har Lasse tidigare berättat för Hemmets Journal. Lasse Holm om guldbröllopet med Kerstin, en halv del av mig. När Kerstin blev uppvaktad på krogen brukade hon alltid ge sitt ex telefonnummer istället för sitt eget. Men till Lasses stora glädje gav hon faktiskt sitt riktiga. Hade jag kommit en timme senare hade jag varit skild 3-4 gånger, haft 9 barn och förmodligen varit alkoholiserad idag. Kerstin är min vinstlott i livet. En klok kvinna, som jag blivit ett med, sa han till Hemmets Journal. Trots att det gått 50 år så är kärleken starkare än någonsin mellan paret. I Efter 5 kommer nu ämnet om guldbröllop på tal och ingen är nog gladare än Lasse. Min fantastiska fru, som skrattar där hemma nu när hon ser mig, men hon är min klippa, hon är min livskamrat. Hon är en halv del av mig faktiskt, vi har vuxit ihop, vi tänker likadant och vi delar alla intressen tillsammans och fortfarande är vi väldigt förälskade i varandra, vilket är underbart, säger han i Efter 5.